Vad ska vi göra nu, Lycka? Köpa. Vad ska vi köpa? Filt och filt eller gosedjur? Filt. En filt? Varför ska vi köpa en filt då? I affären. Lycka ska ju få en, välja en snuttefilt för att du ska ju sluta med napp sen. Ja! Yeah. Vem ska få dina nappar? Tomten! Ja, just det. Och vem kommer tomten ge napparna till sen då? En bebisfärg! Ja. Så Lycka, nu ska vi åka och köpa en snuttefilt. Ja! Istället, för det ville du ha. Ja. Så ska du bara få nappen när du sover. Mm. Och så snuttefilten om du är ledsen på dagen. Mm. Mm. Så ser det ut. Får vi se om vi hittar någon. Mm. Vem ser du? Vems bil är det som står där ute? Vems bil var det? Vems bil är det där ute? Titta! Vems bil är det som är där? Johnny. Valde du en snuttefilt nu? Titta, han glömde den. Han har inte glömt den, han är inne hos pappa. Pappa och Minaya. Ja. Ska vi gå in till dem då? Ja. Men hittar du någon snuttefilt? Ja. Får jag se vilken du köpte? En lila. En lila, ja. På kappal. Lycka och Minaya är så delaktig, men Lycka håller på att göra sitt första pepparkakshus. Oj, försiktigt. Pyntat jättefint. Och även hjälpt mig satt ihop hela huset. Ja. Går det bra, ja? Nej! Det är jättefint! Nu ska vi se hur det här går. Vad ska ni göra? Vad ska ni... Ja, pepparkaka! Dana, ja. Så. Jag tar oss fäller. Ja, jag såg det. Vad har det kommit för något, Lycka, på marken? Vad är det här vita? Snön har kommit. Hurra. Ja. Vi tar ut snön. Nu är vi ute i snön, ja. Aj, jag också. Jo, jo. Titta, mamma. Ja, jag ser. Vad mycket. Ska du göra ett högt torn? Titta mamma! Ja? Det är bara den ute. Vad mycket snö du har! Gud vad kallt på fingrarna! Men så skönt med snö. Är jag arga? Äntligen lite ljus.
Idag är det sista. Idag är det sista fredagen i november. Idag ska vi faktiskt åka till Göteborg. Till barnens farbror och moster. Och deras farmor ska även följa med. Och Uzi då. Så vi ska ha en helg i Göteborg. Det blir mys. Vi har inte packat än dock och vi tänkte åka direkt efter Uzis jobb. Så därför gick jag inte till familjecentralen idag. Där brukar vi annars vara på fredagar. Men jag tänkte att det skulle bli lite stressigt. Så vi hänger lite här ute så länge. Just nu i alla fall. Och sen ska jag sätta igång och packa. Om de låter mig, så att säga. Titta! Tada! Här är jag med. Ja. Jag har det. Titta, jag är jättehett. Ja, det är du. Får se det. Titta! Snyggt! Vi är på Universium i Göteborg. Vänta på moster bara som kommer, så ska vi gå här och titta. Det blir kul. Vad ska du kolla på? En ljudbär. Ja. Vi är ju i Göteborg nu i alla fall. Vi kom hit igår, fredag. Vi har inte hos Nico bara. Kollade Idol igår. Uzis mamma är med också. Och nu är det lördag och vi är på Universium här. Mamma provar att trycka. Mamma provar. Modig. Mamma! Mamma, akta dig! Jag är i en mun här nu. Det är ingenting. Oj, nu lyser det här. Kolla! Är det en tand? Usch, det kommer äcklig hand direkt! Kolla den stora här, Lycka! Ja. Gud, det är två sådana här bautingar där. Ja, jävlar. Väldigt snälla. Där är ju titta inte den här. Det är nästan som den har varit sjuk. Marken. Vad är det för något? Nu kör vi! Oj! Är du redo, Minaya? Är du redo att åka? Ja! Okej, är Lycka redo? Mm. Då kör vi! Mamma! Jag håller dig! Pappa, de kör lite för oss. Ah! Hörde du Aja skriker? Wiha, säger hon. Okej, nu kör vi! Är du redo? Jag är redo. Oj, nu svängde vi tokigt så! Bra, Lyckis! Ska du dra? Oj, du fastnade med benet. Håll i oss.
Säg hej då till mamma. Ska vi få upp gardiner här. Bärsa linnegardiner från typ tak till golv. Eller vi sätter dem högt upp. Och så ska de liksom täcka hela väggdelarna här emellan. En långa pinnar gardinstänger har de på Ikea. Så här blev gardinerna. Vi köpte ju, nu när vi var i Göteborg så var vi förbi på Ikea och köpte, oj vilket motljus det blev då, beige linnegardiner. Se om vi kan få utan motljuset här. Den har jag sytt upp, men jag måste se upp den där också. Men tänkte bara att ni skulle få se hur det blev innan jag lägger ut den här vloggen. Där är tjejernas pepparkakshus. Och så har det blivit lite julpyntat där uppe. Och en sån här. Den här fick vi även den där av de gamla ägarna till det här huset. För vi har inget, typ inget julpynt själva. Men vi har ju köpt en gran och sådär så det ska komma upp. Men så här blev det med gardinerna i alla fall.